فعلا هو كده صار kanske förbi klubbstugan. Och sista platåhoppet på Dantelands. Thank you.
Högst upp på pallen, också känt den, men det tar det sen. Dante! Ja! Också på en morunda årets 85 champ liksom mass för Dante. Ja! Stenhårt säsong, här står han, den som har varit bäst under året. Bra! Woohoo! Top 3!